Kevin! Kevin! Oh my god! Can you hear that? Kevin! Ay, Kevin! Alltså det... Jag har svårt för skakande. Tog han vägen? Ay. Måste jag hinna bara slå en gång? Jag måste bara... shit! Du kan hitta honom, jag ska bara... Ja, vi har lite problem med maten. Jag har låtit mig koka. Nej! Kevin, jag förstör alla våra folk! Vad fan? Jag förstör... Han får inte leva. Jag vill också dra. Jag är snabb.
Tror vi var väldigt nere. Ja, du tänkte du ha något för kväll. Nej, jag ska bara gå igen. Här måste jag gå igen. Vi måste döda dem för. Kan vi komma hit? Jävlar, han får inte stå med en gång till. Det där ser vi. Aj, aj, aj. Kan du ta honom? Hade du också lite HP? Vad tog du då? Okay, I'll be...